God morgon och välkommen till Vloggis. Idag så ska jag vlogga igen. Det var jättelänge sedan jag vloggade sist, men jag fick värsta lusten. Jag fick lust att köra en vlogg den här veckan. Idag är det onsdag och jag sitter och dricker min morgonocco och förbereder mig för dagen. Jag har just börjat redigera storytimen jag filmade igår, som ni förmodligen redan har sett. Och efter det här så måste jag åka iväg till affären och handla lite. Sen måste jag duscha av mig min brun utan sol och sen ska jag sminka mig. För idag ska jag nämligen iväg till stan och träffa min kompis Ebba. När hon har slutat jobba vid 5 ungefär och så ska vi ta några drinkar på stan. Nu har jag varit på affären och jag har duschat och som ni ser så har jag sminkat mig. Nu så ska jag börja fixa min lilla kalufs. Fun fact, jag hatar att fixa mitt hår. Alltså jag är så dålig på hår så det är pinsamt. Och nu är det för långt också så att ingenting håller. Så egentligen det enda jag kan göra är typ att borsta det och platta det. För att om jag lockar mitt hår så släpper det. Men det kanske inte är så intressant. Nu ska jag klä på mig så ska jag visa vad jag ska ha på mig för någonting. Alltså den här lägenheten är så fruktansvärt varm just nu så jag håller på att dör. Men blå body har jag på mig. Den kommer ifrån New Yorker. Och sen har jag ett har beige kostymbyxor ifrån H&M. Och nu så ska jag koka lite tortellini till lunch. Typ världens enklaste lunch. Det är bara att koka på skiten. Men klockan är typ 2:30 och jag måste ju tagga iväg snart. Så snabb lunch det blir. Koka på pasta, kolla YouTube, kanske redigera om jag hinner. Sen ska vi dra iväg mot stan. Jag ser ut som att jag kommer och hjälper mig. Men, hej vloggis. Jag vet inte hur högt ni hör min fläkt. Men, det är fucking 27 grader ute och jag måste ha den på för annars kommer jag. Det är i alla fall fredag idag. Och sist jag filmade var i onsdags. Men igår så hade jag extremt ont i huvudet hela dagen. Så det var ingenting att filma. Jag låg typ i sängen hela dagen. Så idag är det fredag och klockan är 11:40. Som ni märker är jag lite stressad för jag ska sminka mig väldigt snabbt nu. Och sen ska jag åka iväg till Ellen och Anna-Karin där vi ska ha en brunch med bubbel. Och efter det så ska vi åka in till stan och förhoppningsvis gå på tak, eller SUS som det heter, Stockholm under stjärnorna. Och det var där jag filmade lite grann sist vi sågs i vloggen. I onsdags var jag där också. Men då var det mycket lugnare för det var en onsdag och idag är det liksom Sverige-match. Det är 2 matcher till mellan någon på kvällen. Så det kommer vara packat med folk där. Jag måste erkänna att jag är inte så fotbollsintresserad. Så det går mig lite på nerverna att hela mitt liv nu baseras och kretsar kring fotbollen. För att den kommer styra hur mycket folk som är ute på stan idag. Men nu ska vi slänga på lite ögonskugga va? Och det är min standard skugga som jag alltid kör. Men nu så ska jag fortsätta sminka mig, lyssna på lite musik och andas så att jag inte dör av stress. Ja hörni, jag är klar. Vi ska se. Jag är nu klar med smink, håret får fan vad det är. Känner jag idag. Spelar typ ingen roll för att ingenting håller i mitt hår med. För att det är för långt. Och nu så ska jag
packa ihop mig och sen ska jag... Jag tittar in i viewfilen hela tiden, förlåt. Nu ska jag packa ihop mig och sen ska jag tagga mig iväg. Vi ska ju äta brunch, vi ska äta pannkakor. Alltså, pannkakor i mitt hjärta. Det finns få saker jag tycker om mer än pannkakor, ska jag säga. Men pannkakor, lite bacon, lite ägg, lite... Ni vet vad brunch är. Mm-hmm. Jag tänkte faktiskt ta med kameran idag. Gud, man vet aldrig vad det är i bakgrunden på de här videosarna, för det är kaos här hemma. Det var lite mörkt, men så här är jag klädd. Jag har en svart liten, vad heter det här? Volangkjol, är det där? Och sen kör vi barbent idag, va? För det är som sagt väldigt varmt. Och sen kör vi den här lilla guldbeige toppen. Jag vet inte vad jag ska göra med det här snöret, men jag kanske borde knyta det. Kanske inte ska hänga så här liksom. Men nu så ska vi dra. Hi, Mayday! Hello! Hello! Vloggy vlog! Look what I got for you! Thank you! Min laddare. Vad fin du är! Tack! Jag bara filmar medan jag får hype. Jag bara, mer! Oj, där var den. Ja. Nu, kära vänner, är jag framme. Och det tog bara 1,5 timme på kollektivtrafik från mig till Täby. Men nu är vi på G med pannkakorna. Och jag håller på att dör. Anna-Karin sa på non-copyright music, så jag kan ha lite, så vi kan ha lite musik i bakgrunden när jag filmar. För man vill inte åka på en copyright strike, man vill inte det. But that doesn't matter now, still good. Copyright music. Så här är en snupp när jag sjunger. Första match mot Kroatien. Det var alltså Trippier som spelade till vänster och Kyle Walker till höger. Var väldigt lite inblandad. Kyle Walker, jag tittade på hans siffror på den matchen. Mycket fel passningar, men också väldigt lite inblandad. God morgon, det är nu söndag och sist jag filmade var i fredags. Jag vet inte hur mycket ni hör min fläkt återigen, men alltså idag är det så varmt, det bara rinner svett om mig. Jag var just och handlade och jag trodde det skulle bli typ det sista jag gjorde på detta, i detta livet. Men nu så ska jag förmodligen, alltså jag har så lust att ta en kall dusch för att det bara rinner svett. Och jag ska filma storytime snart och det är så jobbigt att sminka sig om man redan är svettig. Det blir äckligt. I alla fall. Den här vloggen kommer ju upp på en tisdag. Och jag har nu tänkt så här att jag ska börja lägga upp videos på tisdagar, torsdagar och söndagar. För att det är flera av er som har bett mig uppdatera mer på YouTube, och det vill jag jättegärna göra eftersom jag tycker det är jättekul att ni vill det. Men det som funkar bäst då är att på tisdagar köra en vlogg som jag filmar lite under veckan, och sen torsdag, söndag så kör vi storytime precis som jag har gjort tidigare. Vad tror ni om det var? Men i alla fall, jag ska ta en dusch, tror jag. Och sen ska jag äta lite lunch, och efter lunchen så hoppas jag att jag har svalnat lite ute så att jag kan börja filma. För att nu väntar jag bara på att det ska bli lite kyligare. För det går typ inte att filma när det är för varmt.
det är lite struggle med den här lägenheten och med sommar generellt. När jag ska sitta här bakom mig och filma, men det, liksom, det blir så varmt så kameran stänger av sig. Och jag kan knappt andas och då kan jag inte ens fokusera på vad jag säger. Och det är bara hemskt. Så det måste bli lite kyligt. Sen så blir det storytime. Och jag har hittat en så himla bra story som kommer bli flera delar. Så att veckan nu kommer bli samma berättelse både torsdag och söndag. Men en del ett och en del två. Men tro mig, det är värt det, för den här är en av de bästa berättelserna jag har hittat faktiskt. Extremt bra skriven är den. Så jag ser fram emot det faktiskt, att börja filma. Jag ska göra en blå sminkning idag, tror jag. Här har vi dagens lunch. Det är spenatblad, rödlök, tomat, kycklinglår eller vad det är. Och fetaost och lite tzatziki. Gött. Och jag måste bara säga, jag såg den här på affären. Jag har väntat på att Fanta ska släppa den här i Zero. Alltså hela mitt liv känns som. Blev så glad. Nu hade jag tänkt att jag skulle sluta dricka så mycket läsk, men det höll ju inte när jag såg den där. Nej. Ja, nu ska jag käka lite lunch. Jag ville bara hoppa in lite snabbt och avsluta vloggen så att jag kommer ihåg att göra det. Jag vill tacka jättemycket för att ni har tittat och jag hoppas att ni är på med det här konceptet att vi kör tisdagsvloggar och att ni tycker det är kul att titta på. Trots att jag vet att storytime förmodligen är favoriten, så är det kul att bryta av lite grann med lite annat content ibland. Men ja, men då vill jag tacka så mycket för att ni har kollat. Så ses vi på torsdag. Glöm inte bort att gilla videon och kommentera och prenumerera. Så säger vi hej då för den här gången. Hej då!